Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport och Nybergs bil. Det blev en seger och en förlust för HV71 J20 den gångna helgen som avslutades med den där fina segern mot Färjestad på söndagen. Tom Jankovic, ska vi börja med att sammanfatta den här helgen som har varit lite grann för J20? Den har varit upp och ner skulle jag säga. Tar väl egentligen med oss två bra perioder där vi ser ut så som vi vill göra. Om vi börjar med Djurgårdsmatchen så får vi en tuff start. En ganska svag första period där vi drar på oss mycket utvisningar som Djurgården också utnyttjar. Sen tycker jag ändå att vi visar upp en bra moral och vilja till att komma tillbaka in i matchen och få till slut in i lite utdelning i tredje perioden och få in två puckar, men det räcker inte riktigt hela vägen. Så att något vi tog med oss från den matchen var ju den svaga starten som vi ändå hade i lördags. Jag tycker att vi kom ut på ett helt annat sätt under söndagen mot Färjestad. Dominerar väl första perioden där jag tycker att vi hade kunnat göra ännu fler mål än vad vi gjorde. Sen var vi tillbaka till lite gamla synder och drar på oss många utvisningar i andra perioden som gör att det blir hackigt för oss och vi tappar vårt momentum och med tempot i vårt spel. Sen så i tredje får vi in en tidig puck och kan spela lite på den ledningen. Färjestad trycker på, men jag tycker att vi redde ut och spelade ett väldigt bra försvarsspel i tredje perioden. Vi närmar oss slutet av den här topp 10-serien. Det är fyra matcher som återstår. Tom, hur ser du liksom på den första delen av topp 10-serien för er, som hur den har varit? Nej, men vi är väl ändå ganska nöjda. Vi vill ju ligga högre upp i tabellen än vad vi gör. Men kollar man, bryter man ner det lite siffermässigt, så har vi ändå vunnit 9 utav 14 matcher. Tror vi har tagit 4 av 4 straff- och övertidsvinster. Så att vi känner ändå att vi har ett vinnande koncept. Vi behöver skruva på lite disciplin och lite avvägningar med pucken för att bli ännu mer vägvinnande i vårt spel. Men jag tycker att vi har lagt en jättefin grund inför slutspelet som kommer. Precis, det återstår fyra matcher av den här serien innan slutspelet drar igång. Men vad vill du liksom ha för kvitto på de här fyra sista matcherna inför slutspelet? Nej, men nu har vi en hel träningsvecka fram till helgens matcher och då kommer vi ju börja skjuta till lite saker som vi vill highlighta de här fyra sista matcherna in i slutspelet. Så att vi kommer addera lite taktiska delar och kanske strypa lite så här juniormässiga avvägningar så att vi blir ännu mer vägvinnande när det väl är dags för slutspel. Så att vi ser väl de här fyra matcherna. Dels vill vi vinna alla fyra, men vi vill också se att vi tar åt oss utav det vi tränar på under veckan här. Och så får vi lite genrep inför slutspelet de här sista fyra matcherna. Juniormässiga avvägningar. Berätta vad du menar när du säger så. Nej, men vi vill ju spela kreativt och att spelarna ska ha en stor frihet med pucken. Sen så kan man ju komma in i stunder under matcherna där man tappar den på offensiva blå gång på gång på gång. Att man kanske har en egen liten avvägning själv att shit, nu har vårt lag tappat pucken på offensiva blå 4 gånger i rad. Då kanske det är viktigt att jag tar ansvar just denna gången så att vi lägger lite locket på våra misstag. Så att perioderna där vi spelar sämre inte blir så långa. Så att det kanske blir en 2-3-4 minuter istället för att det tar en hel period. Så att det är väl lite sådana saker som vi tänker generellt sett på. Den här topp 10-serien, det är ju utbildningsmatcher på högsta nivå för juniorerna. Har du märkt att de har tagit steg under den här perioden efter jul? Ja, det tycker jag. Jag tycker framförallt gruppens lägsta nivå har höjts här. Det är högkvalitativa matcher vilket lag vi än möter i den här serien. Så att är man inte påkopplad och inte känner för att investera det vi har kommit överens om liksom arbetsmässigt, så förlorar man i den här serien.
Så att det har liksom varit en jättebra läropeng för många spelare i laget. Vi har ett en ganska ung trupp. Många som spelar den här serien för första gången. Men jag tycker att vi från match 1 till matcherna i helgen har gått från klarhet till klarhet och börjar någonstans se ut som vi vill göra när ett slutspel börjar. Mm. Ja, du är inne på det. Det är många unga killar som kanske är J18-spelare egentligen. Mm. Som är med och spelar och många egna produkter och spelare från närområdet. Mm. Liksom, ser du på den delen att det är många HV-killar som är med här och fightas på den högsta J20-nivån? Nej, men det är givetvis jättekul. Det är någonting som föreningen vill, alltså har som målsättning att fylla J18 och J20 omklädningsrummen med så många HV-produkter eller spelare från närområdet som möjligt, och sen så får man addera därefter. Men det är givetvis superkul och ett väldigt bra kvitto till våran ungdomsverksamhet att de gör ett väldigt bra arbete med de här ungdomslagen, så att det finns ett stort urval när det väl är dags för de här killarna att ta stegen in på ett hockeygymnasium. Sen att det finns många HB-spelare som man känner att de här kommer år 1 och 2 vara bra J18-spelare och sen så år 3 och förhoppningsvis 4 vara bra J20-spelare och kanske till och med få ta steget in till A-laget. Likt Axels resa, Landén som liksom har gått hela vägen. Så det är extra kul för oss ledare och även ett kvitto till ungdomsverksamheten. Att de gör bra grejer. Men märker du det på killarna i laget att de även får en boost när de ser en kille som Axel Landén ta steget upp? Jo, men det tycker jag. Att man ser att det går att från hockeyskolan gå hela vägen upp till ett A-lag. Det banar dels väg för att killar kring Axel. Nu är det ju inte bara han som har varit uppe i år, det är väldigt många. Men att man ser... Det finns en möjlighet att gå genom HVs juniorverksamhet upp till A-laget och sända jättebra signaler till killarna inne i J18s omklädningsrum här som också har haft ungefär samma väg som Axel tidigare i sin karriär via ungdomsleden. Så att jättebra kvitto som sagt till vår ungdomsverksamhet. 4 matcher återstår av topp 10-serien som du var inne på Tom, sen börjar slutspelet och det är lite nytt upplägg på slutspelet i år. Mm. Berätta kort hur det ligger till för J20 i år. Det kommer vara bäst av 3 hela vägen fram till en final. Bäst av 3 matcher man spelar. Så att, tidigare konceptet var ju att man spelade åttondel och kvart, bäst av 3, och sen så var det en utslagningsmatch i semifinal och en match i finalen. Så att nu har de adderat lite slutspelsmatcher till killarna med J20-åldern inne. Som jag tycker är positivt för svensk ishockey. Ja, vad betyder det liksom att man får spela de avgörande matcherna eventuellt på hemmaplan? Ja, men det är klart att det är kul för alla fans som är väldigt hockeyintresserade och kanske inte har ett A-lag som fortfarande är igång när en J20-lag har gått långt. Så att förhoppningen är väl dels att de som är hockeyhungriga och vill fortsätta se hockey och kanske inte ha ett A-lag just i sin stad igång så kan man fortsatt bli erbjuden bra ishockey på sin hemmaplan. Och sen så kan fler klubbar i landet kanske göra ett event kring sina juniormatcher. Så att bara positivt. Mm. Det sista, Tom, vad är det som krävs för att vi ska få en riktigt ljus vår här för J20, tror du? Men det krävs ju att vi spelar, vi letar ju perfektion hela tiden. Så att vi vill ju, veckan som kommer här nu vill vi ska vara den bästa träningsveckan hittills denna säsongen. Och sen så kommande vecka vill vi toppa det. Så att vi trycker mycket på att våra träningar med J20 ska vara tuffare än de matcherna vi spelar. Tycker killarna har svarat upp väldigt bra på det. Så att kan vi fortsätta på den inslagna vägen och våga spela kaxigt och att vi har många killar som vill spela en hjälteroll och spela sin bästa hockey när det behövs som mest under säsongen. Då tror jag vi har väldigt goda möjligheter att titta på något roligt här fram mot slutet.